New York Islanders are po random of eliminatings after Carolina Hurricanes win their 3-4. I första perioden, och det är match 3, resten. I första perioden var det Brent Burns, gör mål från Nechas och Tervainen, 1-0 Hurricanes. 6 minuter senare var det Dmitry Orlov från Svechnikov och Jake Gensel. Och det är 2-0 Carolina efter 1. I andra var det Pierre Engvall från Anders Lee och Anthony Pelk. 2:48 in och det är 2-1. Men 5 minuter senare, Sebastian Aho gör mål från Andrei Svechnikov och Jalen Chatfield. Och det är 3-1 Hurricanes. Och målvakten på Islanders blev... Så det var tyvärr för honom. Och sen Brock Nelson gör mål från Cal Palmieri och Ryan Pulock. Men det är för lite för sent. Och Carolina Hurricanes tar New York Islanders till rounden of eliminating. Som de vinner med 3-2 över Islanders. Nästa match för Islanders och Hurricanes är på imorgon klockan 14 min tid. Så jag kan inte vänta att se vad som händer. Och jag får inte säga att det kommer att bli Hurricanes 4-2 i match 4. Men, vad tycker du? Det finns en länk till en omröstning i beskrivningen så du kan gå och rösta nu. Kommer Islanders göra match 5? Eller kommer Hurricanes svepa Islanders? Gå och rösta nu! Och vi ses!